fortfarande, så vi avvaktar med att introducera den här tävlingen. Ja, då tror vi att vi hörs här, Patrik. Ja, det har varit lite tekniska problem på morgonen, så vi tror nog att vi inte har hört alls hittills. När vi har gått igenom det mesta, så vi ska bara... Vi har nog gått igenom väldigt mycket, men det kommer vi kunna ta här under sändningens gång. Välkomna till TP Open och den femte upplagan då här i Båstad. Matchen är i alla fall igång här nu mellan Holger Rune och Leo Borg. Vi ska bara få... Då får jag bekräftat också att vi, Alex, att vi hörs. Ja, det är fantastiska nyheter. Verkligen. Vi har pratat väldigt mycket här, men nu är vi igång. Det är Holger Rune närmast i bild som servar allt mot Leo Borg. En otrolig match vi har framför oss, Patrik. Ja, verkligen. Det är två 17-åringar. Danmarks framtid, Sveriges framtid, de möts här. Holger Rune har ju redan hunnit vinna Franska öppna för juniorer. Han har ju varit världsetta bland juniorer, sen otroligt bra juniorkarriär hittills. Det är alltså Danmark mot Sverige. Leo Borg som ser, vi slår en forehandvinnare där. Leo Borg som är vår tredje bäst rankade svensk på juniorsidan. Och ja, det är fantastiskt väder här i Båstad, Patrik. Det, ja, det kan inte vara bättre förutsättningar. Nej, det är helt fantastiskt. Det är solen skiner och det är inte mycket vind, så det kommer vara tufft för spelarna. Men samtidigt gör det här formatet ändå schysst mot sånt här varmt väder. Då är det lite kortare än riktiga tresetsmatcher. Alex, du kan ju dra reglerna lite fort. De liknar de som är i ATP-spelet i Milano för U21-spelare, så ungdomarna är ju definitivt mer förberedda på de här reglerna kanske än vad de äldre spelarna är. Ja, så är det verkligen. Vi har bäst av tre set. Fast four, det är alltså först i fyra game som gäller. Står det 40 lika, då blir no add, där returtagaren får bestämma. Och skulle det då stå 3-3 game, så är det tiebreak först i 7 poäng som gäller. Så det här kommer att gå undan, Patrik, och det kommer säkert svänga här rejält. Det kommer definitivt göra, och många kanske undrar vem det var som Holger Rune snackade med i sidbytet här. Sitter en herre med hatt på hans bänk, och det är ju så att on-court coaching är tillåten. Ja. Och tittar vi på de andra banorna så sitter coacher på bänkarna även där. Spelas alltså på fyra banor samtidigt. Alex, det är åtta herrar och åtta damer som är med i den här tävlingen i två olika grupper. Yes. De två bästa i varje grupp går till semifinal och semifinal som spelas imorgon då. Även finalerna spelas imorgon. Ja, det är bra start här. Ja, Rune har ett märke där och går upp till 0-30. Precis, för det är inga domare i de här matcherna, utan spelarna dömer själva. Och den erfarenhet som finns sedan tidigare TP Open-upplagor, det här är då den femte, så har ju det funkat väldigt bra. Ja, det är den största upplagan hittills. Sommarens fetaste tävling har vi kommit överens om i övriga tennis Sverige, Patrik, samtidigt som det spelas två sommartorer i Sverige, men det här är väl den tävlingen som det kanske snackas mest om. Och som har betydligt flest internationella inslag i form av Holger Rune som vi ser i bild och kungen av Norge som vi har kommit över den som kallar honom, Viktor Durasovic, Patrik. Precis, Viktor som anlände efter 6 timmars bilresa igår, stod och servade och tränade här mellan 22 och 23. Ser vi också ett break direkt till Holger Rune. Viktor var som sagt tränade sent igår. Han går in som tredje match idag, så att han kunnat haft lite sovmorgon också, men han var ju väldigt, väldigt laddad. Toppsidad här, 300 i världen. Det ska bli mycket intressant att se. Såg vass ut på träningen i morse med Mackan vi också. Vi kan ju vara så transparent och säga att vi satt där på Peppes bodega och njöt av den fina Båstad kvällen, och så hör man någon surva på banan bredvid klockan 10:30. Då är det Viktor Durasovic, Patrik. Det är, ja, det är fint att se. Underbart att se. Så vi avbröt våran pepperskväll och tog oss till banorna och tog tempen på norrmannen, och det såg bra ut.
tennistempen då, inte coronatempen, Alex. Stämmer bra, den här tävlingen är ju avspärrad också. Och max 50 pers i varje zon som gäller, annars får man snällt ta sig vidare, helt enkelt. Mm. Vi har 30-0 här till Holger Rune. Får en fantastisk start tidigt där mot Leoborg. Det är alltså första fyra game som gäller. Ja, han spelar bra, Holger Rune. Som också kom igår. Har hunnit träna lite grann på centerkorten redan mot John Hallqvist Litén som vann den förra upplagan av TP Open när den spelades inomhus i Göteborg. Bra serv igen. Holger Rune snabbt 3-0. Vinnaren i här och respektive damtävlingen, Alex, vinner ju en del prispengar. Ja, det är 10 000 i varje klass här. Det är mer än vad vinnarna i sommartouren får, Patrik. Ja, det är bara det. En sån sak. Och det ska tilläggas också att de här tävlingarna räknas ju med i UTR, som är en... Tror du ska säga att de här räknas i sommartouren? Det gör de inte. Nej, det gör de definitivt inte. Men UTR-rankingen som många har börjat använda sig av kommer baseras på både sommartouren och TP Opens tävling. Så är det. Båda spelarna som kör med Babola. Leoborg som kör med en... är det Pure Strike, Patrik? Du kan sånt. Ja, jag ser inte härifrån faktiskt vilken av dem det är. Som Dominic Thiem kör med. Leoborg med... han har tufft där, 0-3 och Rune bara ett game ifrån första set. Det är alltså bästa av tre set som gäller, först till fyra game. Mm, ett game från set då, Holger Rune. Riktigt fin slice där av Leo, men Holger är på. Enklare volleymiss. Ja, Alex, vi har ju även spel på några fler banor än den vi ser här. Vi ser Måns Dahlberg, 17-åringen, Sveriges bästa junior, mot John Hallqvist Litén på bana 4. Ja. Sen har vi även två dammatcher som spelas. Ja, vi har bana 3 där, Maja Radenkovic mot Bella Bergqvist Larsson. Och så har vi då Molly Helgesson mot Julia Rosenqvist på bana 5. Maja som tränas av Andreas Vinciguerra som är på plats här också. Så har vi Bella som är 06 och bara 14 år. Det är en fin mix av olika spelartyper och även åldrar, där den äldsta tjejen är 30 och den yngsta är 14. Och på här sidan har vi ett spann mellan 17 och så Mackan som är 30. Ja, bra längd där av Holger Rune. Två setbollar. Holger Rune alltså. Världens bästa junior ska tilläggas. För vi har ju ett gäng 17-åringar här som... ja, han är faktiskt tvåa, Patrik, på den rankingen. Men var etta där under ett tag under 2019. Stämmer. Det är snyggt där av Leo Borg. Nu ska vi tillägga att Holger Rune faktiskt har en setboll till här, fast det står 40 lika i och med att vi kör med no add i detta fast format, bäst av tre set. Se vilken sida Rune väljer här, han väljer backhand-sidan.
Så har vi även Måns Dahlberg och John Hallqvist Litén som har stått i någon par minuter kring ett domslut. Då har vi GM till Leo Borg som presenterar sig här på scoreboarden 3-1 till Holger Rune. Vi har ju också Expressen på plats här i form av Jakob Johannesson, Patrik. Stämmer, han är här och bevakar svensk tennis. Och det finns ju mycket att skriva om. Det händer mycket här i Båstad. Sveriges framtid är här med Måns Dahlberg, Leo Borg, John Hallqvist Litén. Ett stort gäng. Och de meriterade Davis Cup-spelarna Mackan Eriksson och Jonathan Merida. Leo Borg som ju faktiskt har erfarenhet av det här tempot när han faktiskt har fått spela två Challengers under 2019. Eller om det var i början av 2020. Tiden går ihop här. Nej, var det hösten, hösten 19 eller var det våren 20, Alex? Vi måste kolla upp här. Eller våren 20, vintern 20. Tennisen slutade i februari någon gång. Italien var det i alla fall. Ja, det är någonting vi får återkomma till samtidigt som vi har tre setbollar till Holger Rune som har fått en kanonstart här på tävlingen. Ja, det är faktiskt fyra setbollar i det fyra här setbollar, förlåt. Fastformat tänket. Det går fort här. Ja, det går fort här. Publiken börjar strömma till också men håller avstånd. Det har vi första set till Holger Rune som får bästa möjliga start här i tävlingen. 4-1 alltså. I detta fast four format. Viktigt att få en bra start i första matchen så man har confidence in i nästa match. Och förlorar man så har man ju två möjligheter till att vinna. Ja, då ser vi Lars Christiansen prata med Holger Rune där. Skulle vi kunna ta en 10 minuter paus till nästa match eller skulle det kunna funka om vi kan rikta om mickarna? Nu blir det för tajt, Rickard. Jag tänkte, hinner vi det alltså, mickarna till centern? Okej, det är lugnt. Det är lugnt. Ingen fara. Ja, då är vi igång här i andra set. Leo Borg mot Holger Rune. Ja, det ser väldigt stabilt ut från Holger. Han är varit som en bollvägg, pressar ju Leo med... Ja, då är vi igång här i andra set. Sina bollar. Ja, den här tävlingen möjliggörs då av våra fantastiska sponsorer som gör det här. Vi gör det här möjligt, Patrik. Vi har AR Functional, vi har A3, vi har Beach House Company, det är Björn Borg. Och det är Tengo Sport också som alla gör detta möjligt och det är vi fantastiskt glada över här på TP Open, Patrik. Ja, verkligen. Det är fantastiskt kul att ha dem med och möjliggöra det här för tennisen och framförallt då för svensk tennis. Och
för de här grabbarna att få mäta sig mot spelare som Holger Rune och Viktor Durasovic från våra grannländer. Holger Rune som fortsätter att mata på med bra djup. Mamma på läktaren är glad. Han ser mycket glad ut. Kör vi danska sen intervjun, Patrik? Tar vi engelska? Vi Holger kan, med kan, det. Kan du prata danska? Det kan jag inte. Snarare om du kan förstå danska. Ja, break direkt här för Holger. Andra set får en bra start. Alex Leo som inte har någon coach Nej. På sin bänk. Det var snack om det. Men vi ser att det är tomt där på bänken. Vi ser några dryck dock från sponsorn AR Functional som kör fossilfria leveranser, Patrik, inom, ja, men inom hela Sverige. Och det är, jag dricker mango passion. Men det smakar bra. Ja, den smakar jättebra. De är väl tillverkade i Åre, alla de här drickorna. Även på banan bredvid så John Hallqvist-Litén har break och 2-1 mot Måns Dahlberg. Knyten även Holger är laddad för den här tävlingen och att kunna tävla överhuvudtaget. Tennisen som fortfarande inte har kommit igång snackas om mitten på augusti. Ja, där går han på lite med Leo Borg, men trots det så vinner Holger poängen. Rune som är Danmarks främsta framtidsnamn tillsammans med då Clara Tauson. Och Rune som är född 03 är ATP-rankad 827 i världen. Leo Borg som också är född 03, Patrik. Mm. Dock ingen ATP-ranking. Ja, fin backhand slice där. Nej, precis. Leo har inte spelat så mycket på ATP-touren eller inte på ITF-touren heller för seniorer, utan det är de där Challenger-tävlingarna som han har lirat. Holger Rune har ju bra lång junior-erfarenhet. Han vann ju även U14 redan för 6 år sedan när han själv var 11. Blev världsetta i oktober för juniorer. Vann Franska öppna. Det är ju bara slicat på backhandsidan, ja, idag. Men det kan nog vara en bra taktik att försöka och mixa upp det lite grann. Och så man ser tempoväxla lite där som verket Holger slog bort sig lite. Holger Rune som ju spelar på Moleto Glo-akademin. Medan Leo var väl på väg mot Nadal-akademin. Ja, samtidigt som Leo kommer ha sin bas också i GLTK i Göteborg. Han kommer pendla mellan Göteborg och Mallorca blir det, va? Japp. Det är en bra bit att pendla, Patrik. Ja, det är verkligen. Speciellt om det blir svårt att resa. Ja, då har vi alltså 40 lika här och det är no ad som gäller. Så det blir det av en avgörande boll. Ja,
väldigt riktigt snyggt. Bra där Holger Rune, vi har 2-0. 4-1, 2-0 och det är... Bra offensivt och bra. Ja, Holger är som pratar med mamma. Drar fram knytnäven också. Viktigt game där, Patrik. Mm, det har han gjort här under matchens gång, så det visar ju hur mycket det skulle betyda för honom att lägga till TP Open till sin Roland Garros-titel. Ja, då ser vi Jonathan Brida här bakom oss med den officiella TP-tröjan, Patrik. Ja, klär honom väldigt, väldigt fint. Jonathan som har fått en bra bränna av sina stunder på golfbanan den här veckan också när han inte spelar tennis. Mycket bra golfspelare. Otroligt bra golfspelare. Många tennisspelare som faktiskt är det. Ja, riktigt fin boll. Oj, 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 oj. Ja, det är klass. Oj! Det är turneringens boll, Patrik. Det är turneringens boll. Ja, det är verkligen turneringens boll. Som Leo vinner. Kanske ger honom lite extra tändvätska här nu. Vad tycker vi om den poängen? Kul om man vill, säger Mrida. Mrida som hade lite som Federer i Wimbledon, Patrik, när han gick ut i den här Uniqlo-tröjan. Det kommer Mrida göra, fast i TP-tröjan, Patrik. Kan nog bli rätt snack här i tennisvärlden. Rätt mycket snack om TP:s nya kollektion tillsammans med Lala Sportwear. Ja, det är lite av en Davis Cup-feeling över den, ja, över den tröjan. Vi kan se om vi kan få en bild i sändning här, för nu undrar ju många hur den ser ut, ja, förstås. Vi sitter här vid studion. Ja, det kommer senare, säger Rickard från kontrollrummet. Rickard som har gjort ett grymt jobb här, Patrik, med sändningen. Ja, definitivt. Vart här sen tidig morgon och riggat alla kameror. Då har vi två matchbollar, Holger Rune, Patrik. Tre matchbollar, Holger Rune, till och med. Så är det matchbollar redan? Vid 2-0. Nej, det är det inte. Det är... Vi får gå en mattekurs, du och jag. Vi får gå en mattekurs, du och jag. Där ser vi om Jonathan kan... Nej. Titta, där har vi. Där har vi han. Här. Jag visar upp den för publiken där och så har vi även Holger Runes mamma där framför Jonathan. Just det. Och ja, en inblick i våran studio. Ja, det går fort här. Det är absolut inte matchbollar till Holger Rune. Ska vi poängtera. Samtidigt som John Hallqvist Litén och Måns Dahlberg ser det riktigt bra ut här från bana 4, Patrik. Ja. Jonathan som har lovat att gå en kurs i tennisräkning med dig, Alex, också. Även om det här är fast format så har vi 4-1, 3-0. Ja, jag hänger med. Jonathan med. Jonathan som laddar för att spela. Han är i samma grupp som Mackan. De som är sidade i den gruppen. Jonathan som ska in här på centern alldeles strax. Och han är fokuserad men ändå avslappnad. Det gillar vi. Verkligen Jonathan som har bra erfarenhet av viktiga matcher. Avgjorde ju för Sverige i Davis Cup för några år sedan mot Schweiz på bortaplan. Vart Davis Cup-hjälte. Där har vi Jonathan, kan du sätta dig ner lite snabbt här? Så har vi TP-tröjan här. Ser riktigt bra ut. Är det varm eller? Ja, det får vi se. Du är den första som kör den. Sitter den tight? Nej, det är inget sånt material. Alex, är det kommer i nästa kollektion. Alex, är det något billigt material eller? Nej, hoppas vi inte. Det är Lala Sportwear. Det är Marco Trungeliti och Ariel Behar. Just det. Och Merida. Yes, då är vi igång. 1-4-0-3. Och 15-0 där, Holger Rune med en otrolig forehand. Holger Rune som kanske har... Är det turneringens bästa forehand? Jonathan stirrar blankt, stirrar arg på oss här. Håller du med, Jonathan? Jag vet inte, jag har sett kanske. Bäst på Insta. Ja, den är bäst på Insta, säger Jonathan.
kan vi tillstå med att säga. Samtidigt som Holger Rune stormar mot segern här. 4-1, 3-0, 30-0. Samtidigt som vi vet att allt som läggs ut på Insta är ju alltid bra. Folk lägger inte ut dåliga grejer, titta. Oj, oj, oj. Tre matchbollar, eller fyra matchbollar till och med. Fyra matchbollar. I detta format. Man får 40-0. Patrik, vi får in många hälsningar här. Fortsätt skicka in hälsningar. Ennerberg, Magnus Ennerberg, har skrivit. Kul att höra att det är turneringens boll redan. Första matchen, säger han. Och där är det slut också. 4-1, 4-0. Ja, Alex, vad säger man? Gick väldigt fort för Holger och vinna den här matchen på ungefär en dryg, ungefär en halvtimme tog det. Ja, tappar ett game här samtidigt som Rida lämnar oss. Han ska in här på centerkorten alldeles strax och möta Marcus Eriksson. Det är en otroligt intressant match vi har framför oss. Men vi kanske kan se på att vi kan få med Holger Rune en intervju här. Holger som den första i tävlingen som vinner en match. Mm. Det är stort. Det är riktigt stort. Och som han gör också, var mycket lugn och sansad och såg stabilt ut. Han är verkligen, märkt att han är laddad och han kom inte hit.